Jag undrar så här, har ni någon smärta i er kropp eller någonting som ni behöver hela nu för? Nej. Ingenting alls? Nej. Ingen som vi behöver hela om den för. Jag är extremt jättemycket ateist, så jag tror inte att illa upp. Vi gör det faktiskt. Ja. Ja, men jag får gärna gå hela någon annan. Absolut, då får jag be om förlåtelse. Beklagar verkligen. Ha en underbar dag i alla fall. Ja, hej då. Du vet att min dröm är att få Stora Gädda, va? Så nu drar vi ut här klockan 9 på kvällen. Ja, 9 på kvällen, det har vi, ska vi se där. Alltså 9 på kvällen, då går vi upp och käkar Black Fire. Men det kan funka bra faktiskt, det kan vara riktigt bra. Jag tror Marvin kommer få sin första 12 kilos gädda idag. Oj, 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 oj. Gammel farfar är här. Gammel mormor också. Dit in skulle du åka, ja, där skulle du åka. Miguel, omvänd dig. Omvänd dig fort. Omvänd dig, jag vänder dig så fort. Jag backar istället. Ja, men det var inte så bra. Man backar inte Guds rike, man går bara framåt. Man går bara framåt. Yes, boom. Now we're here. We're here. Jess, say hi to the camera. Where's Theo? Wait, I'll show you the camera. This is the camera right here. Say hi. Okay, well, there's the camera. Okay. Hello. Where's the water is my question. The water is right there. Wait, I'm gonna show you. Wait. That's the water right there. See? Okay, Jess, we're gonna get a patch. Yeah, that's it. It's the water right there. Boom. Let's do this. All right, Jess, we have to go. The time has come. Send me pictures of all the fish you catch. Yeah, we'll do it. Bye-bye. I promise. Här har vi Miguel. Han fixar och trixar. Det händer grejer. Det händer grejer. Snart ska vi ut här vid spana. Boom. Stack and light the fire. Här ska vi ut det här. Du är så live som man kan bli, alltså. Ursäkta, vi kan ställa en fråga. Det kommer låta jättebra. Har ni någon smärta i kroppen? Någonting ni behöver hela tiden? Nej. Jag hoppas inte att vi filmar lite, men det är bara för att vi brukar gå ut på stan och blir sjuka. Mm. Och folk blir helade. Men jag skulle gärna bara vilja be att den helige ande berör er. Att ni får känna Guds kärlek på insidan. Skulle ni vilja det? Okej. Ja. Okej, håll ut i det här så här. Det här är häftigt. Håll ut i det här så här. Det är ingen skämt alltså. Det är för riktigt. Gud älskar jättemycket. Och sen så stänger ni ögon. Jag säger nu så här. Jesus. Jesus. Kom och fyll mig. Kom och fyll mig. Kom och berör mig just nu. Jag ber att din värme bara får möta dem just nu. Jag ber att du får komma med din kärlek, Jesus. Kom här. Med din glädje. Med din frihet. Faller om det är någon smärta i kroppen just nu. Att den försvinner i Jesu namn. Jag får känna din kärlek just nu. Ja. Tack. Ha det bra. Ja, en till. Jag får känna att det är nåd nu. Be på mannen, kameran rullar. Man har gått ut en gång och sen har man inte sett genombrottet än. Då kör man en gång till. Och där är helige ande. Helige ande, jag ber just nu fire över den platsen. Kolla nu. Kolla nu. Kolla nu. Hon är i orange byxor. Orange byxor runt i magen. Try it out. Ursäkta. Jag undrar så här, har ni någon smärta i er kropp eller någonting som ni behöver hela nu för? Nej. Ingenting alls? Nej. Ingen som vi behöver hela om den för. Jag är extremt jättemycket ateist, så jag tror inte att illa upp. Vi gör det faktiskt. Ja. Ja, men jag får gärna gå hela någon annan. Absolut, då får jag be om förlåtelse. Beklagar verkligen. Ha en underbar dag i alla fall. Mm. Ja, hej då. Gud är god, han älskar ateister också. Han älskar alla människor. Det är sant. Och de behöver se att man är ödmjuk. Man kan säga förlåt och man kan älska dem. Precis som den här mannen representerar kärlek. Kom igen, du vann, du vann.
Jesus, han dog oss. Miguel, berätta, vad har hänt idag? Tack Gud, vi har fått leda en ung kille. Han heter faktiskt Christian och han blev frälst, han tog emot Jesus. Vi spelade fotboll med honom och ja, bara delade till slut vad du är. Jag måste bara dela en sak med dig, Jesus älskar dig. Och jag kände bara när helige ande började möta honom. Och han sa kort efter jag berättade för honom så här, men vad gör du liksom om det är så att att det är sant att Jesus har förvandlat mitt liv och att han vill förvandla ditt liv. Och att om du skulle dö idag, för han pratade om att han skulle dö och leva sitt liv. Så om du skulle dö idag och inte komma till himlen, vad skulle du göra då? Och då sa han det, du, jag vill faktiskt ta emot Jesus. Jag vill ta emot Jesus i mitt hjärta. Och då sa han, men då måste du tro i ditt hjärta och bekänna med din mun. Inte att det är ingen magisk ord. Och då sa han det, men nej, jag vill det här. Och tydligen så hade hans pastor, eller en fotbollstränare hade tagit med honom till kyrkan som var en pastor. Och han hade fått uppleva Gud. Och fadern kallade honom tillbaka nu. Det kändes som att han var ganska hopplös, men han fick uppleva Guds kärlek. Han sa att han kände sig typ helt annorlunda efter vi hade bett för honom. Come on. Han bekände Jesus som Herre, han blev frälst och det var att man är, du vet. Bibeln säger att när Jesus var på väg någonstans, det var då han bara mötte på folk och folk blev helade. Så vi behöver inte alltid ha en agenda, utan när vi bara är på väg någonstans, vi är på väg ner på plan och spela fotboll. Och då kommer Gud och möter människor. Så det är bara att leva liksom, vara. Inte prestera, ingen agenda, men bara vara. Så bara låter du Jesus komma ut. Kommer inte första, andra, tredje gången, loverna kommer komma fjärde, femte gången. Och det är så sant. Kommer, och han är stark när han kommer och folk blir bemötta och folk blir fria. Och folk får känna någonting de aldrig har känt förut. Så ja, vi bara säger Gud är god. Han är god och han älskar oss. Så ja, Gud välsigne. Amen. Gio, har du några kommentarer? Jesus. Jesus. Amen. Gud är god. Come on. Det är bra. Over and out. Amen. Peace.